Jag ska ta och beräkna det här och här måste jag räkna ut vad täljaren blir först. Så jag skriver ett likhetstecken. Och så tar jag 10 plus 0,7 gånger 20. Och jag skriver här under 0,7 gånger 10. 0,7 gånger 10, det är 7. Så 0,7 gånger 20. Då multiplicerar jag talet 0,7 med ett tal som är dubbelt så mycket. Och Då måste ju resultatet bli dubbelt så stort också, alltså 14. Så här har jag då 10. Sen ska jag lägga till 0,7 gånger 20 som då är 14. Och Sen ska jag dela med 0,8. Sådär. Då ska vi se vad det här blir då. 10 plus 14. Det här blir 24. Och sen delar jag det med 0,8. Och här kan jag förlänga båda talen här. Både täljare och nämnare genom att gånga med 10 här. Då får jag 240 genom 8. Det här och det där är samma sak. Och nu 24 delat med 8. Det är... 24 delat med 8, det är 3. Och sen får den där nollan hänga med efteråt. Så svaret blir 30.